Nej men hej Emma! Men hej! Sitter jag själv? Ja, alltså jag ska precis börja plugga på min tenta. Ja, nej för jag är på ett timby, du ska inte hänga med. Sanna, Matte och Krilla ska dit också. Jaha, ja. Alltså det var ju för sig ett tag sedan jag var där. Det var kanske kul. vi kör en skål för det. Ja, skål. Ja, bra. För det är ett val. Ja, men jag följer med. Varför sitter jag här? I ett rum som är så mörkt att man varken vet upp eller ner. Ja, men just det. Jag har ju tenta imorgon. Det finns olika mentala faser man passerar i sin jakt på kunskap och strävan efter att klara tentorna. Fas 1. Förnekelsefasen. Vi intalar oss själva att vi ska kunna läsa oss in på 300 sidor plus 5 olika pdf-er på Blackboard inom tidsramen av 4 dagar. All information ska vi sedan kunna memorera inom en dag. Den här bruden jag snackade om förut, ja, sa jag DM'a på Instagram. Eftersom vi tror lite för mycket på våra egna förmågor så börjar vi inte läsa förrän en dag senare än vad vi hade planerat från början. Vi pratade aldrig. Hon gick inte fram, hon gick borta. Och glöm inte att vi under den här tidsperioden också ska hinna med allt som har med studentlivet att göra. Som att hänga på Timebeer, engagera oss i sektionen, gymma på campusgymmet och kanske till och med gå på dejt med någon rolig prick som man träffade förra helgen. Fas 2. Reaktionsfasen. Den börjar ungefär efter första pluggdagen. När man börjar inse att det kan bli lite tajt om tid. När man börjar inse att läsa och memorera över 300 sidor med information, kanske, men bara kanske, är svårt att hinna med på de återstående 4 dagarna. Här kan man uppleva påträngande minnen från förra gången man satte sig i den här situationen och ökad ångest. Fas 3. Desperationsfasen. Ett tecken på desperationsfasen är när man börjar agera instabilt. Den här fasen brukar oftast inträffa 2 dagar innan man har tentan. Ingen tenta. Ingen tenta. De sa till mig. De sa till mig. Att jag skulle få ge. Det är nu som man ska börja memorera allt man har läst. Men upptäcker att man fortfarande har 150 sidor kvar att läsa. Jag brukar kalla det här stadiet för jag vill bara dö-fasen. För det är så det känns. Man vill bara gå och gräva ner sig någonstans och vakna upp den dagen ordet salstentamen har raderats ur den svenska ordboken. Fas 4. Fuck it. Det är den fasen jag befinner mig i just nu. Alltså nu skiter jag i det här! Fuck you jävla tenta! Man börjar tänka framåt istället för bakåt. Man accepterar det som har skett. För man vet att man ändå kommer misslyckas. Vissa studenter blir en aning religiösa i det här stadiet. Men jag behöver det här. Ge en av väger så snabbt jag brukar göra. Jag kan kraften hjälpa mig. Gluteus maximus. Gluteus maximus. Må ni båda klara tentan. Vi ses på kåren. Tack. Fas 5. Nyorienteringsfasen. Det är en fas som jag kommer uppnå imorgon. När jag har lyckats ta mig igenom den här saltentan. I den här fasen upptäcker man att man fortfarande lever. Även fast man är en aning ärrad från upplevelsen. Självkänslan börjar återupptas. Och man börjar förtränga det som har hänt. Tja Emma! Hej! Sitter du här? Ja, jag sitter och pluggar på min tenta. Ah, okej. Okay. Ah, jag är nämligen på förfest hos Krille. Mm-hmm. Du vet, Korax har en afterskrifest ikväll. Ja. Du ska inte hänga med? Ja, jag kanske, men... Typ Kajsa, Sandra och Kricke ska dit också. Ja, men jag följer med.